What would the world be without rhythm? Jan. Det var TF2 som kan slippa ut. Nu, ja. Nu är vi emot the Ricky Game. Så du får flera vapen. Jag ska använda för att döda ännu mer människor. Jag är lite av en... Du är sjukt fan, Filip. Man måste ha någon som dig som gör de här jobben. Vänta, vad slog det? Nej! Ja, okej. Ferrari Fille ville bita räddarens nöd med dig.